Martin, nu får du komma. Jag satt och lyssnade på den här texten. för Den är, ju, sa du, som en slags overtyr till din föreställning. Ja, det är det. Och, och det. Det är ju intressant, för att det handlar om ingen annan som... Man har en historia ihop som syskon, som inte liknar något annat. Här. Precis. Men elva var ni. Eller är ni? Ja, jo, men det är vi. I, ja, egentligen är vi tolv, för jag räknar in... Johannes på pappas sida också, måste jag inkludera honom. Men elva barn födde mamma. Hur, hur blir det, då? Eh, för du, ni var ju, levde ju ibland åtskilda olika skaror och så, där, så att Ni växte ju inte upp under samma tak samtidigt hela tiden, eller hur? Nej, nej. Men jag tänker att de band man har med syskon, hur skiljer de sig du när du har funderat över det här, från andra relationer? <hör> nej, men syskon tycker jag, de, Det finns ju en, det finns ju en eh, avsaknad av de här spärrarna. Man tycker ju någonting väldigt snabbt. Det finns inte den här, no, no, någon buffert emellan där man tänker till vad man säger innan. Utan För det annars allt... kan den här kompisen gå iväg. väg. Ja, kan inte ens det. Sy syns. Syns. Ja, men, ja, men ibland, man säger ju ibland saker. Mm. som man, Hade jag sagt det till som du sa, en kamrat då hade det hade inte alls mm. funkat. Men, Sen är det också åt andra hållet, mm. att man, är ju, man står ju bakom varann i vått och torrt. Mm. Och speciellt som vår situation såg ut, eh, så flyttade vi väldigt mycket. Ja, Hur många gånger flyttade du? Ja, det, ja, men, jag har försökt reda ut det, där. det här. Det har varit lite en men 25 mm. gånger var det säkert. Jo, tror otroligt. Det är, otroligt. Ja. Det är ju bland det värsta barn vet, det, att börja i ny skola och en ny klass. och sådär. Ja, nej, det, det. det finns ju en, Nu blev vi väldigt bra på det. men det var det jag ville komma till att det Man har den här gruppen. Ja. Vi var ju som en egen liten... Klass. <laughs> ja, men nästa Man hade varandra. Och det är det, på något sätt, jag, I den här sången så mm. återkommer jag till det. Att, eh, att Just den här styrkan i att mm. ha varandra. Och vi mm. har våra minnen. och eh, det är En mm. otrolig power är det. är det några av syskonen. Då måste <laughs> man nästan fråga vem är du Ja, men, ja, men Det är den enda som är mörkhårig. <laughs> <man säga. laughs> De är lintottare allihop. Ja, nej, men mm. det är, så är det i vår film. Det här har är fortfarande mössan på dig. Ja, <laughs> jag fick en massa skulle ha. Det började redan där. Du är där. näst äldst, va? Ja, jag har en äldre mm. syster som heter Randi, och sen så kommer jag. Då stå längst bak stå Sen har vi David och mm. jag som skriver mycket ja. musik tillsammans. gjort Ladies Night och allt det där. det Sen har vi Emily som står mm. framför där, den där fantastiskt fina mössan. Ja, alltid. <laughs> ja. Ja, det här är också något som, det här var så roligt. Eh, vi har ju inte så mycket bilder från när vi var små. men då en, en, en kamrat till familjen, som heter Ketil Blomster, skickade lite bilder. nu. Och den här eh, hatten jag har på mig, det är en Robin Hood-hatt den återkommer jag till väldigt mycket i föreställningen. Jag, hade ju en, jag trodde ju att jag var Robin Hood fram tills jag var här, åtta år. De fick ju plocka av mig pilbågen när jag gick till ettan mm. i skolan. så sa du kan, får inte ha pilbåg i skolan. <laughs> men, men det som också är så speciellt, och det är klart när man har barn själv och så, så tänker man ju på det Det var att din mamma fick cancer mm. och dog bara 51 år gammal. Ja. Och du har pratat här, vet jag, tidigare om din mamma som var lite vild, vacker och lite galen. Mm. Ja, men det tycker jag fortfarande att alltså, hon är. Ja, och du är ju lik henne. Vi har en bild på henne. Linda, som ju drabbades alldeles för tidigt. Ja, Vem var hon, din mamma? Min mamma var en otroligt eh, karismatisk person som... Eh, jag vet att jag någon gång sa att, att hon var som en, liksom en slav under sina impulser. Hon var... Hon försökte hitta nya mm. saker hela tiden. Det blir lite bättre på nästa ställe. Mm. Eh, och eh, det påverkar ju hela familjen i och med mm. att vi följde med som ett eh, litet tåg runt på hennes resa. Har du kunnat bli arg på henne? Eh, ja, det har jag. Och jag har liksom, sen kanske man... Hade hon fortfarande varit i livet så hade jag ju kommit till en annan punkt ja. i mitt eget liv. Mm. Så hade jag ställt andra frågor. och mm. andra, eh, och nu är det ändå... Tuffare är, frågor? Ja, men det tror jag. Mm. Och mer så här... Varför? Ja, men samtidigt så har jag på något sätt... Jag har ingen ilska Nej. över det där. Utan, självklart är jag fundersam, och det är det lite det jag botaniserar i den här föreställningen. Mm. Men jag är också det här att, att det finns en förståelse. också. När man Vad kommer är du fundersam över? Nej, men hennes varför. Hur gör man, som? Hur gör man de valen? Eller varför? Vilka val tänker du? Att hon skaffade så många barn? Till exempel, mm. att hon, Varför var hon så rastlös med att hitta nya män? Eller att, mm. eh, Hur kunde hon...? Eh, förstod hon inte konsekvenserna av att vi... Eh, jag men vet, om jag gick i skolan i tre olika klasser i ettan... Det sätter ju ändå något slags känsla i kroppen. Man är ju man är rotlös. Mm. Någonstans. Mm. Är du rotlös? Eh, inte längre. Nej. Har haft... Jag har ju lärt mig någonting av det här. Det är det att det, det finns inget materiellt som är någon trygghet, egentligen. Mm. utan Det handlar ju om, handlar om familjen mm. och barnen, och att man, mm. eh, att man finns där. Men det, det ska gudarna veta, det som var så bra med min mamma det var ju det att hon gav, så mycket, hon gav så mycket kärlek. För det var det var Jag tänkte fråga. Jag intervjuade en, en Belsis-dagare i litteratur, Shima Hossini. Det glömmer jag mm. aldrig. Och han var en av nio syskon. Mm. Och det var ju så svårt att komma till mamma, för det var alltid ja. upptaget. hela tiden. är Det känner du igen. Ja, ja, ja. Och Då jag, berättade han en gång... Så satt han, då hade alla gått till kyrkan, för det gjorde hon när han var liten, och så var liten ensam, för hon, han var sjuk eller hade snuva eller feber. Och Då satt hon på trappen och skollade potatis, och han fick sitta bredvid henne. Och Han kom ihåg, i solen, att she was all mine and I was all hers. Ja, men det är en av dikterna. Då, det tänker jag på din mamma när jag kom hit. Ja. Våra sådana möten, såg mer ut som att då, då kunde hon liksom blinka till mig på kvällen. Så här. Då visste jag att det var någonting, då skulle vi mötas nere i källaren. Mm -hmm. ha, så då möttes man nere i pannrummet där och då sa ”nu drar vi iväg” och då fick jag gå med henne. Så och gick vi till någon, alltid någon kina krog där vi åt, åt stekt ris med räkor. Då var det Bara vi två. Det kunde ske en gång i månaden. Mm. Liksom. Så jag tror hon hade de här, mm. de här små öarna. Mm. Och de blev jätteviktiga för ja, dig? Då, då tyckte man ju bara var mysigt. Men nu när man är, har lite mer vet, tankeverksamhet mm. så inser man ja, men, det, var ju, det är det man behöver. Mm. Du, jag rotade fram en text här som jag så mycket. Eh, som jag uppfattar som att... Den är, den är skriven av dig, men utifrån din mamma som mm. får beskedet att hon ska dö. Hon har små barn då. Mm. Eh, det ska vara fest den dagen jag dör. Mm. Ja. Men, men den är väldigt... Också när man läser in, med tanke på att hon skulle lämna alla er mm. så tidigt så är den ju väldigt sorglig. Men det finns en känsla av att... Hon vill att ni ska fästa och fortsätta. Ja, men det, det var ju väldigt viktigt för henne att... att livet, hon var ju rädd, så klart. Får med en sån, en sån sjukdom så blir det en rädsla. Hon hade ju barn som fortfarande inte klarade sig själva. Mm. Liksom, Josef var väl nio. Mm. Hur gammal var du? Då... Ja, då måste jag tänka. Vad kan jag ha varit? Jag hann ju bli runt 30, 30 mm. i alla fall. Mm. Eh, men en som är nio är väldigt ung. Ja, så mm. det blir det. Och som vi var så utspridda, så det var inte så att vi var elva syskon som bodde hemma, utan då var ju den kullen mm. som bodde hemma. Så att det påverkade ju såklart. Så det fanns ju rädsla mm. hos henne att lämna. Ja, det är självklart. Det kan som man vill. bara tänka sig. Ja, och, eh, men just texten, just den känslan fanns med. Att Jag kommer mm. ihåg när vi, nu på hennes begravning, så Ja, men då beställde vi hennes favoritmat. Det var, vi beställde tunnbrödsrulle med, med räksallad. Folk trodde, vi hade, vet, hon älskade musik, popmusik, mm. så det spelades en sån grej. och Bild på när hon satt och rökte liksom, mm. på begravningen. Så det fanns, finns en... Nej, nu ska man hylla dem istället då, så går mm. bort, inte sörja. Men Det är intressant att du har gjort tvärtom. Du har hållit ihop med din Hanna i mm. 20 år. Ja. Och ni har tre barn, inte elva. Men det är ändå så att man kan gå två vägar när man har sådana här rastlösa föräldrar. Verkligen, så är det. Men man kanske letar efter det som man inte hade. Så kan det ju vara, men man måste ju träffa rätt person. Så enkelt är det ju. Mm. Det, jag tror inte, det finns ju ingen inget facit Nej. där, utan nu, jag hade tur. Men du har också intervjuat dina syskon och fått reda på, förstod att det finns ju inte EN bild av hur det var. Nej, men det, det har varit det mest fascinerande. Jag kunde inte få ordning på vilken ordning saker och ting kom. Så jag, tänkte, jag måste prata med syskon. Nu när han Jag har pratat med sju av dem. Mm. Det är svårt att få till med alla. Men, och då blir jag blir så fascinerad av att vi har varit i samma rum, i samma lägenhet mm. varit med om samma händelse, men minst det helt olika. Mm. Och det, det har ju varit lite av processen nu. med den här föreställningen, att Jag liksom kokar ner de här historierna så att det blir EN historia. Så det är inte bara mina tankar utan helt Plötsligt kanske jag berättar något som min lilla syster Emily har berättat eller min lillebror Axel. Eller, mm. eh, så på, det, på det sättet så blir det alla syskons historia. Mm. Ja, det är spännande och det är naturligtvis också beroende på vilken ordning man är i syskonsgården, vilken roll man får. Såklart. Men kan du inte komma hit med alla dina syskon nästa gång? Det vore det... Ju jättekul när de har sett föreställningen. Ja, jag får, vi får börja med. Om jag får ihop dem då... Ja, vi kan hjälpa det. <laughs> Men du, det, vi kan väl säga så mycket att det är en provföreställning mm. eh, i helgen, va? Ja, ja. i Ystad, Ystad faktiskt. Var alla ställen. Ja. Och det här är lite grann från dina provföreställningar. Så här, man gör i USA mycket man provar först. För Sen blir det premiär i höst, ja. på Maxim. Det är 5 oktober. Kommer alla syskon vara med då? Ja, det tror jag. Ja. Då och Då har jag liksom, <laughs> känner jag mig lugn. med det. Så det ska bli väldigt intressant. Nej, så där var ja, det inte! Nej, det är någon någon som, som lämnar ja, mitt i. Och nej, nej, nej. Jag kanske rör upp värsta... är ja, ja, roligt. Helt nytt Ja, det är en ny form för mig. och Det är mm. ja. otroligt uppfriskande att göra någonting helt annat. Och Frans är med. Frans är med, ja. så klart. Så att de har underbara. någon i handen. Ja. Ja, bra. Ja, jättespännande, Martin. Vi bjuder in... Vi säger det nu om de tittar. här Ni är så välkomna hit, allihopa. Ja. Ja, lyckas det jättekul. du med det, då är det. Jag får inte ihop det. Du